Allt som jag berättar nu låter som att jag bara berättar lite, att inte allt det här har hänt. Men det finns filmbevis på allt, till skillnad från det Jesus gjorde. Så det här, vi hade byggt en bögborg på Putins sommarstugetomt. Han hade fått den i freden efter andra världskriget. Så fick Ryssland en bit mark på Åland som bara var deras. Nu tänkte vi så här, det är förbjudet att böga i Ryssland. Så vi åker dit och bygger en bögbar, Blue Oyster Club från polisskolan 7. Och sen så bögar vi där för det är förbjudet och därmed extra skönt. Och så gjorde vi det. Eller vårt team gjorde det. Och vi hängde i gummibåtar utanpå och sådär. Och sen när vi hade gjort det så hamnade vi i rättegång mot Ryssland. För det är förbjudet att böga i Ryssland. Så då fick vi helt plötsligt sitta i rättegång mot ryska staten. Så här. Riktiga spelmän, de spelar. De behöver bara sjunga och spela. De behöver inte hålla på med sådana här hyss. Ni är inte riktiga spelmän, ni är något annat. Men det var, de blev ju såklart friade för det. Och för att fira det här så hade jag bokat det här stället som vi sitter på nu. För att ha en fest som jag kallar för delgivningsduckningen. Det handlar alltså om att man duckar olika ryska män som vill ge dig papper. Där de säger så här, du måste möta Putin i en rättegång. Så jag duckade där och lyckades med att inte gå på rättegången. Men min bandkollega Simon lyckades vinna det där. Här på kvällen så möter jag... Jag har precis satt på mig Cruella de Vils hermelinpäls, en exakt replika. Och bandoljärernas kläder från Ferdinand-historien. Han som sitter och luktar på blommorna. Precis när jag kliver ut i taxin, då kommer polisen. Jag är så frigiven för bara några timmar sedan av ryska staten. Men då är det dags för nästa stat. Då är det dags för svenska staten att försöka rövknulla mig. Så då kommer Annika Ljung in i bilden och hennes kollega Nils Karlsson. Jag kommer ihåg honom för han heter samma namn som Nils Karlsson Pyssling. Nils Karlsson kommer säga, Frej, kan du komma med här lite? Och ta med mig upp i ett rum här. Och så får jag klä av mig här hermelinpälsen, bandoljärkläderna. Och jag bara, du ska väl inte klara mig helt naken på dagen då jag för första gången är en fri man på 3 år. Men det gjorde han. Sen här nere under spelningen. Så alltså de hade bestämt sig att fan, vi behöver någon jävel som vi kan slåss mot så att vi får mer anslag till vår polisverksamhet. Så vi måste hitta någon fiende. Kan inte ta någon fiende från orten, för många av dem har vapen. Så det kan bli jobbigt för dig på riktigt, du som har familj och allting. Så då tänkte de, vi tar bara någon jävel som vi vet. Som vi vet bara är bäst på att rappa i hela Sverige, men som vi också vet inte är för smart för att skada någon fysiskt eller psykiskt. Så då valde de mig, men det skulle de aldrig gjort, för att jag ger mig aldrig. Och jag har hur mycket energi som helst, och jag kommer aldrig att sluta, och jag tycker bara det här är kul.